Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist fastighetsbolag och Actic. Emil Kruse, välkommen till Västervik. Säsongslån från Rögle, hur ser du på den här säsongen? Aj, det känns jättebra. Ser fram emot säsongen, det känns som jag har något bra på gång här och ja, längtar igen till att jag ska dra igång. Förra året då började Rögle, sen avslut med skador. Hur var förra säsongen egentligen? Jo, det, jag började säsongen och jag fick spela mycket där i Rögle början där och sen så hade vi en tung period. Vi förlorade mycket och så har det varit inte lika mycket spel för mig heller. Och sen så var det snack om utmaning till Södertälje. Så var det där en match, men sen skadade jag mig den matchen i knät. Men nu är allting bra igen och ser fram emot säsongen. Vad är det för typ av målvakt då när vi ska lära känna dig lite mer? Jo, jag är väl en aggressiv målvakt. Försöker jobba mer och bli mer tajtare. Jag har gjort de senaste åren för jag har varit lite yvig i mina rörelser, men börjar bli mer och mer kompakt och det är det jag och Gabriel kommer jobba lite extra på nu. Och bli mer tajtare och jobba mycket och vara på fötterna, inte droppa ner så mycket som vi säger. Vad har du för förväntningar på säsongen? Nej, att vi ska ha en riktigt rolig säsong tillsammans med grabbarna och att jag ska bli en bättre målvakt och att hela laget ska göra bra. Det är väl mest det man har. Försäsongsträningen börjar lida mot slut och ispremiär snart. Hur mycket längtar man in till hallen? Jo, man gör det. Nu har man ju sprungit tillräckligt, känns det som. Så nu är man bara på isen och gör det roliga. Liksom. Det är inte så roligt, men det kan ge nytta i slutändan sen på säsongen. Vi avslutar med tre snabba frågor då. Hund eller katt? Hund. Cykla eller gå? Cykla. Rögle eller Malmö? Rögle.